snabb och rolig idrott. Ett bord mellan de tävlande. Vi pratar om bordtennis. Tvärs över bordet, ett nät. Om du har en rörelsenedsättning eller en intellektuell funktionsnedsättning så kan du spela bordtennis. Så ja. Du kan spela både stående eller sittande i rullstol. Text, regler. Spelet börjar med en supp. Den lilla bollen kastas upp i luften, träffas av racket, studsar över nät. Och sen ska spelarna turas om att slå bollen över nätet. Och när motståndaren misslyckas att slå tillbaka bollen får du en poäng. Ett slag i luften ger motståndaren poäng. Den som först når 11 poäng vinner. Text, utrustning. I bordtennis behöver du ett bord med ett nät, en racket och en liten plastboll. Du kan spela en mot en, två mot två eller i lag. Alla slår iväg varsin bordtennisboll. En film från Parami av Parasport Sverige.